Andningen är väldigt hårt reglerad för att hålla blodgaserna inom ett väldigt snävt intervall. Och det sköts av ett par stycken områden i förlängda märgen här, som tillsammans kallas för kroppens andningscenter. Det är som om kroppen har en egen andningspacemaker som har en inneboende grundrytm. Den här rytmen resulterar i att signaler skickas ut för att styra kroppens andningsmuskulatur. Takten och omfattningen kan också justeras upp eller ner allt efter behov och det styrs genom ett antal signaler som kommer in till andningscenter från olika delar av kroppen. Med en god förståelse för de här komponenterna kan vi också förstå hur de fallerar och hur det kan leda till olika sorters respiratorisk svikt. Vi börjar med utsignalerna. Att andas, prata, hosta eller spela trumpet är en otroligt avancerad, koordinerad rörelse av muskler. De är fränta nerverna kommer alla från ryggmärgen och olika muskler styrs från olika segment. Och det här kan få väldigt viktiga konsekvenser. Den viktigaste andningsmuskeln är diafragman. Och den innerveras av frenikusnerven bilateralt. Och de har sitt utlopp i halsryggraden C3 till C5. Vid kraftigare andning så tar man till interkostalmusklerna och de utgår från torakalryggen TH1 till TH11. Vid en väldigt kraftig utandning eller om man är en duktig sångare så använder man sig av bukstödet från abdominalmusklerna. Och de nerverna utgår från ungefär TH6 till L1. Den fjärde gruppen andningsmuskler är de accessoriska. Det är de man använder vid riktigt kraftig inandning, alltså halsmusklerna, sternocleidum och så. Och de utgår från C1 till C3. Kan man det här så förstår man varför ett par nivåers skillnad kan få väldigt stora konsekvenser för utfallet vid ryggmärgsskador. En patient som dykt med huvudet före och fått en tvärsnittslesion på C3-nivå kan inte andas själv utan blir helt respiratorberoende. Medan om lesionen är på C5-nivå så kan patienten andas men de kan inte mobilisera interkostalmusklerna om de får ökade behov, till exempel vid en pneumoni. Respiratorisk svikt kan förstås också orsakas mer perifert. Man kan ha nervskador. Det kan röra sig om halstumörer som växer in och påverkar frenicus eller sjukdomar som ALS som påverkar perifera nerver. Nu ska vi titta på insignalerna till andningscentrat som kan reglera upp eller ner andningsdriven. Blodet som just har passerat lungorna hamnar i aorta och där gör kroppen kontinuerliga mätningar i de perifera kemoreceptorerna. De finns i sinus caroticus bilateralt och i arcus aorta. Och de skickar kontinuerligt signaler till andningscentret via glossopharyngeus och via vagusnerven. Att det går via kranialnerver är viktigt därför att det påverkas alltså inte av ryggmärgsskador. Jag skriver ner det här sinus caroticus och aortabågen. De här receptorerna mäter pco-2, pH, po 2 och så skriver jag etc. för Det finns forskning som tyder på att de även reagerar på andra tecken på att kroppen är aktiv som sockernivå eller nivåer i blodet. I anslutning till andningscentrat så finns också de centrala kemoreceptorerna. Och De är känsliga för PCO2 och pH. Det är så här andningscentrat reagerar på blodgaser, men det får också input från andra receptorer. mekanoreceptorer till exempel. Luftvägarna är väldigt känsliga. Om man sätter i halsen så leder det till kraftig hosta för att hålla luftvägarna fria. Och De signalerna går via efferenta nerver till andningscentret. Även lungparenkymet har sträckreceptorer som har en dämpande effekt på inandning när man riskerar att översträcka lungorna. Det är en skyddsmekanism och kallas för Heringbroier-reflexen. Takten på andningscentrat uppregleras också av allmän muskelaktivitet. Här ritar en pil från deltoideus här för att representera det. Det är väldigt fysiologiskt att andningen uppregleras redan innan blodgaserna har hunnit påverkas. Det är alltså så att receptorer i musklerna förvarnar på ett sätt som gör att andningscentret kan förutse behov. Andningssystemet påverkas även av högre hjärnfunktioner det limbiska systemet kan reglera andningen. Alltså, ens emotionella tillstånd, rädsla till exempel, kan göra att man börjar hyperventilera. Men även skratt är en ofrivillig reglering av andningen. Sen kan vi förstås medvetet styra andningen. Det är genom att medvetet styra vår andning som vi kan tala och sjunga. Även på denna sidan hittar vi orsaker till respiratorisk svikt. Man kan hyperventilera så till den milda grad att man får en respiratorisk alkalos. Jag tänkte även säga några ord om KOL. Det är väl känt att en del kolpatienter kroniskt retinerar koldioxid och att de vid en exacerbation kan tippas över kanten in i kolsyrenarkos om man höjer FIO2 för mycket, det vill säga ger dem för mycket syrgas. Förklaringen att de är desensitiserade för koldioxid och beroende av en hypoxic drive för att upprätthålla andningen har däremot visat sig inte stämma. På receptorsidan är det snarare så att det ökade andningsarbetet med andningsmusklerna piska på andningsfrekvensen upp till en takt som är ofördelaktig för patienter med KOL, cool, där de får för mycket air trapping så att de kan inte få ut luften. I övrigt kan den, de försämrade blodgaserna och kolsyrenarkosen förklaras av VQ-mismatch och Haldane-effekten. Jag kommer att gå igenom det här i mer detalj i en senare film om KOL. Cool. Respiratorisk insufficiens kan också uppstå genom direkt påverkan på andningscentrat. En jättevanlig orsak är läkemedel. Den vanligaste gruppen är opioider. Antingen som smärtstillande inom sjukvården eller som opioidmissbruk. De har som direkt farmakologisk effekt att de sänker andningsfrekvensen. Antidotet som vi ofta använder är en Naloxon, som är en direktverkande antagonist på samma receptorer som opioiderna binder till. Ett annat läkemedel med direkt verkan på andningscentrat är acetylsalicylsyra, som vid överdosering ger en direktverkan på andningscentret och en hyperventilation. Så det driver på en respiratorisk alkalos. Andningscentrat är ju en del av hjärnan som potentiellt påverkas av alla former av hjärnskador. Men det är en väldigt basal hjärnfunktion och andningspåverkan kommer generellt sent i symptomförlopp. Stroke har inverkan på andningen. Det kan vara lokalt, när en liten propp hamnar i precis fel område eller en hjärnblödning i just de kärlen som försörjer medullan. Andningscentret kan även påverkas av global ischemi eller globala hjärnskador till båda hjärnhalvorna. Till exempel ser man i sviterna efter ett längre hjärtstopp, att andningen reagerar snabbare på svängningar i koldioxid och att patienterna är mer benägna att utveckla det som kallas för chain stokes-andning. Ett tillstånd med omväxlande våldsam andning och apné som tyder på att hjärnan utsatts för stor påfrestning. Ett sista sammanhang vi ska gå igenom där andningscentret är påverkat är vid inklämning. Det är ett förlopp där hjärnan på grund av skador, till exempel en skallskada eller, en, eller meningit, sväller upp. Den här svullnaden trycker ner hjärnstammen genom foramen magnum, vilket stryper cirkulationen till andningscentrat så att det går under. Därmed upphör andningen. Det här har varit en översikt utav styrningen utav andningen och det visar mekanismerna bakom ett par former av respiratorisk svikt.